Hej och välkomna till Andreas Reseflund här från Calcutta. Och i denna videon ska jag guida er genom hur jag ska spendera mina 1000 kronor här i Indien. Och jag ska börja med vandrarhemmet. Ett enkelt vandrarhem. Jag betalar 500 rupees som är den indiska valutan. Och det är ungefär 60 kronor. Och jag ska visa vad jag får. Jag får en säng helt enkelt. Så jag går in i visningsmode nu. Så häng med in till min säng. Så det kostar mig 60 kronor. Det är utrymmet, en av sängarna som stod där. Så ja, så var det där jag började, var ett vardagsrum. Ja, så vi fortsätter vår spenderarjakt. Nu har jag 940 kronor kvar att spendera, ungefär. Så häng med på en lång video, tror jag blir. För det är ganska billigt här i Indien och jag försöker leva på en budget. Så vi får se, kanske. Ja, vi får se. Jag vet inte vart den kommer leda den här. Så häng med på pengarvlogg. Pengar. Överkörd av en bil här. Åh, oh, Jesus. Den här son, det är lite stressigare här än jag tyckte Chennai var stressigt. Men här är de är lite mer hetsiga här. Väldigt mycket mer hetsigt. Det var precis, jag köpte en tågbiljett. För jag ska ju ta mig härifrån också. Och jag tror synd att jag filmade det här var. Det typ nästan tog 2 timmar att få en biljett dit jag ska. Men det blev en biljett. Så den kostade typ 400 kronor. Så det var ungefär 3000 rupees. Så då går det fort nu. Men här får man nog ta det väldigt lugnt med vart man går. Så man inte blir överkörd. Men då har jag... Ja, typ 500 spänn kvar att spendera i denna video. Se vad vi ska spendera våra pengar på. Men häng med till nästa spendera-show. Så jag ska visa biljetten sen. Så, häng med. Här är i alla fall någon tågstation. Som jag ska tillbaka till imorgon. Så, då har jag hamnat på en bar här. Köpte en Kingfisher. Det är inte lätt att hitta barer i Indien, som jag vet. Men jag köpte en Kingfisher för 380. Jag vet inte riktigt vad det är, men det är kanske 40 kronor eller något. Och så fick jag lite nötter också. Jag vet inte om jag fick dem eller får betala för dem. Men det får vi se. Ja. Det är väldigt lugn bar. Men en öl. Efter de här resande dagarna. Jag ska resa imorgon igen. Men det vet ni ju. Jag köpte ju en tågbiljett för 3000 rubens 400 kronor. Så här borde vara 30. Ja. Vi får se vad det här kalaset kostar. Så ser vi hur mycket vi har kvar sen. Så, då har jag spenderat 95 kronor på öl och nötter på Cheers and Beers Party Time. Jag vet inte om det var så mycket party där inne, men jag fick mina öl i alla fall. Som jag var lite sugen på.
Jag åker väldigt mycket nötter. Jag trodde jag skulle få betala extra för nötterna. Men det behöver jag inte göra, ser du. Så 95 kronor eller 370 rubens kostar det här. Så ja, tummen upp. Får se hur mycket vi har kvar. Men vi fortsätter att spendera våra 1000 kronor här i Indien. Sjuka, alltså det är ju... Ja, man kan, alltså ja. Det är galet här. Så mycket folk. Och man kan köpa... Nej fan, i det här landet kan man köpa allt. Allt på gatan. Man kan köpa, jag vet inte vad, alltså det är allt möjligt. Det är helt, jag har aldrig varit i sånt här land. Så man kan köpa allting. Man kan köpa allt. Förutom alkohol. Men annars kan man köpa allt. Kläder, bananer. Ja, name it liksom. Ja, men jag får se. Jag är lite att fundera, men jag vill inte köpa något. Då blir ju väskan större. Så, ja. Men sjukt vad folk är alltså. Det var inte van i som svensk. Ja, men fortsättning följer vad jag ska fundera mina sista 1000 kronor. Eller de sista pengarna jag har kvar på tusenlappen, så att säga. Hello. Hello. Yeah, I'm from Sweden. What's your name? Andreas. And your name? My name is Arjun. You're from Kolkata? Yes. Hi. My name is Stefan. And you're also from Kolkata? Yes. I like to see the city. Yeah. Kolkata is very famous in Sweden. Yeah. That's for enjoyment. You also go to New Town. Yeah. There's lots of new things. Yeah. You have to explore this. Oh, where is the New Town? Sector 5 side. Oh, okay. Oh. YouTube channel. Yeah, YouTube channel. It's your YouTube channel name, yeah? Yeah. Så, då har jag faktiskt hamnat på en restaurang här och beställt in någonting. Jag har varit på toa, men det vill inte se. Ska vi se vad vi får för någonting här. Det var ja, lite dyrare än lunchen här, men man, ja, det är lite lugn och ro. Det blir lite mer så här, han kommer hem igen. Lite mer lugn. Men då en livat, så ja. Det kommer mindre av. Ja, men larmljus med chiafrön, det är nyttigt. Så jag vill ha din vatten också. Mm. Sponsrat av Coca-Cola. Och sen en vatten, vegan vatten. Får se hur mycket det kostar. Får se hur den ser ut. Mm. En butter igen då. Det är så jävla gött. Ska vi se. Ja. Så det får vi ta i rubrik eller i efterhand. Så nästa gång ska jag checka upp, då går vi vidare. Och spenderar de här 1000 kronorna. God morgon här från Calcutta. Jag är fortfarande i Calcutta som sagt. Och jag har 400 spänn att spendera tills den här videon är slut. Så vi får se. Jag ska ta ett tåg ikväll. Som kommer att ta mig uppåt landet lite mer. Så vi får se hur långt jag kommer. Det beror på lite vad... Nästa tågbiljett kostar, tror jag. Och vad jag gör idag. Så vi får se. Men häng med. Det är nu en liten dag i Calcutta.
och på med spenderarbyxorna. I Calcutta. Ska vi se vart vi hamnar och vad det kostar. Det ska bli intressant. Så här köper vi biljetterna. Så häng med på en liten tunnelbal. Här. Så då är jag inne och jag har fått mig en peng här. Min biljett. Och det kostar 10 rubens. Jag vet inte ens vad det är i svenska pengar, men det får ni se underifrån. Det är kolla här nere så får ni se vad 10 rubel är i. Det är nog den billigaste tunnelbanan jag åkt genom en tid. Mexico City var väldigt billigt också. Det kommer jag ihåg. Men ja, så vi bara hamnar där. Chai te för då. Ja, och en klassisk kycklingmacka. Den kostar 62 rupees. Så ja, vi får se vad det är i svenska pengar. Who knows? Ja, jag vet inte. Det är inte mycket eller vad kan jag säga. Men vi får se. Ja, då ja, vi ses på nästa spenderar. Plats. Skål, då blev det en till te. 10 rupis till. Kling. One. Yeah, one. Thank you. Thank you. Welcome. Så har jag varit inne här i Victoria Palace, tror jag heter något. Så, och där fick man inte filma med GoPro, men man fick filma med mobilen fick man ta med sig. Så jag vet inte riktigt skillnaden mellan mobil och GoPro, men
Ja, ja, så jag har lite foton härifrån. Och det kostar 500 rupis. Typ ungefär lika mycket som en vandrarhem kostar. Så ungefär 60 kronor för att gå in där och kolla på lite historia mellan... Det är ju historia mellan britterna och ja, Indien, om man säger så. Så ja, byggdes 1916 tror jag bygget startades. Och ja, det var väldigt fint som ni såg på bilderna. Så nu fortsätter vi våra spenderade dagar. Jag tror ja, vi har nog typ 200-300 kvar har vi att spendera. Så först ska vi köpa en cola, tror jag. Sen så får vi se vad som händer. Så då har jag beställt en Burger King meal, en Whopper Marshalla. Och så 444 rubels, typ 55 spänn. Hummus. Och det viktigaste var början. Ja. Det får man också efter de här 1000 kronorna. Så blir det smaka. Då får vi in de indiska smakerna på början här. Ja. Vi fortsätter på resa igen. Så då har man fått i sig till Burger King mål för 55 kronor och sånt här. Och nu är jag fortfarande på något shoppingmål här. Det är alltid kul att se hur köpcentret ser ut i olika länder. Och så här ser det ut i Indien med ganska, ja, ganska komprimerat som man säger då. Men ja, de hade food court här uppe, ja, lite olika affärer. Ja, bio har de också. Det visar Dune 2. Annars är det mest Bollywood-filmer. Man kanske skulle gå och se en Bollywood-film, men jag tror inte jag hinner det då. Så får se om jag kommer in och gör det. Så ja, men vi fortsätter till nästa. Funderar plats. Jag vet inte hur mycket jag har kvar nu. Jag tror inte att ja, det börjar kanske knapra ner på 200-lappen kanske. Men fortsättning följer. Så häng med. I Indien. Vi är fortfarande i Calcutta. Det är om jag avslutar i Calcutta eller om det blir någon annanstans i Indien. Yay! Efter det här Burger King-målet så har jag räknat ihop hur mycket jag har kvar och hur mycket jag har spenderat. Så jag har spenderat i denna videon hittills 6198 rubens i indiska rubens. Och det är exakt, om man räknar med kalkylatorn här, så är 765 kronor. Det betyder att jag har 235 kronor kvar att spendera i denna videon. Så ja. Men nu är jag i någon liten sjö inne i Calcutta. Och där har vi Calcuttas roddklubb där borta. Så ja, vi får se vad jag spenderar de här dryga 200 kronorna på. Ja, men fortsättning följer. Som sagt, så häng med till slutet av denna video. För då har jag slut på de här 1000 kronorna.
Så, då var det dags för lite, lite middag innan tågresan. Jag beställde en kycklingpasta och en lime juice. För typ, kan det ha blivit 350 rubel kanske. Så vi får se hur mycket vi har kvar efter det här. Så, då fick vi in en pasta. Vi har fått lite bröd, så får vi se hur det smakar. Thank you. Och lime. Kål. Can I have a cup of black tea as well? Is this without sugar or with sugar? With sugar. With sugar? Yeah. Anything else? No, I think tea will be nice. Yeah. Thank you. Och så beställde vi lite te, svart te. Och lite socker. Thank you. Thank you. Så, det gikk det på 400 rubens. Okay, det er vel, ja, det er ikke så mye, typ 50 spenn, tror jeg, ungefær. Vi kollar i kaffet som man sen får ni her under. Men det var, ja, det var en bra måltid. Pasta, limejuice och en kopp te beställde jag till och med. Ja, nu går det bara tagga tågresan. Så ja, se om vi kanske ses på tåget härnäst. No, thank you. My friend. Yeah. I'm Indian. India is nice place, very nice place in the world. Yeah. It's Indian, all region. Bhotia, Tibetan, Nepali, Adivasi, Bengali, all region. Yeah. Is I love the India. Oh, nice. Thank you. Och fick ni höra att han älskar Indien. Och ja, det blev inget tåg. Det blev en någon typ av kollektiv med bil till Darjeeling. Så det kostar bara 300 rupees. Så ja, så blir det 1000 kronor räcker väl. Oh.
Så, som ni såg så har jag tagit in på ett vandrarhem. Och det kostar 100 kronor per natt. Ungefär 750 rupes. Så nu är mina 1000 kronor spenderade här i Indien. Så ja, det blev ganska mycket för de där 1000 kronorna. Så nu är jag i något som heter Darjeeling, tror jag det heter. Och vi får se vad jag gör här. Det är ju i en te-region här i Indien, så kanske jag dricker lite te, men jag får se hur mycket jag filmar. Så ja, ha det bra. Glöm inte följa, likea, så ses vi nästa gång. Här i Indien är jag förmodligen kvar i. Så ha det nice, eller? Ciao!